Det är liksom som en urladdning. Klockan är 4 kanske, närmare 4:30. Jag har spelat in nattscener, nattbilder, nattfilm. Ja. Tacksamheten är enorm alltså. Det var riktigt roligt. Du vet, känslan av, vad ska jag säga? Känslan av, det idag fick jag ett väldigt fint accept, alltså känslan av att verkligen vara en i gänget så där. Man kan ju tycka, man kan ju tänka sig då jag, en glad amatör, och så är det några proffs. Och jag ser ju skillnaden. Jag ser, alltså du vet, mina motspelare är väldigt duktiga på att nyansera. Liksom, kan det vara lite mer, och så nya skruvar man lite på känslan och uttrycket. Och jag märker ju skillnaden. Och jag, om jag tänker mig att jag också då försöker, jag kanske får gå en utbildning om jag ska fortsätta med det här. Och om jag ska fortsätta med det här, om man säger så, när jag säger så, om jag ska fortsätta, ja men det är klart jag ska. Herregud, fast det avgör ju inte jag. Det är ju om man får erbjudanden. Ja, det är så jävla roligt alltså. Jag vill så hemskt gärna vara i den här branschen. Och för att det är så roligt. Och det är just nöjet som är drivkraft. Och det är ungefär som jag påstår att livet är. Så är livet. Vi är bara här för nöjes skull. För nöjet av att vara kroppslig. Nöjet att vara den fysiska upplevelsen. Själens högsta önskan, det glädjefylldaste. Fast inte alltid glädje, men det mest spännande. Alltså du vet, liv, vi vet. Jag tror och jag vet, eller jag påstår, att när, innan vi föds och vi bestämmer, själen bestämmer, jag vill ha en kroppslig upplevelse. Jo, jag vet att det kommer vara ångest, oro, ilska, frustration och tandagnisslan, gråt, eländes elände. Men vad fasen, det här är värt. Det här är värt. Vi åker den här jäkla rollercoastern. Vi tar den här berg- och dalbanan en gång till. Fast jag är livrädd ibland. Fast jag är skräckslagen. Men vad fasen. Vem vill ha den där tryggheten? Alltså även om vi strävar mot trygghet. Så upplever vi kanske att det är lite tråkigt efter ett tag. Jag tror att Guds plan eller kosmiska medvetandet, när den tillåter denna del av universums alla själar, alltså just mitt uttryck ur Gud som önskar, jag vill gå ner en gång till, jag vill uppleva kroppslig medvetenhet. Jag vill utsätta mig för
den spänning och dessa möjligheter som livet ger. Och det elände och tragedi som det också innebär att vara människa. Men också glädjen och kärleken som är möjlig och rimlig och också upplevbar som den kroppsliga människan. Det här är lite av vad jag tror, eller mycket av vad jag tror, att den inre dialogen eller själens diskussion med sig själv innan födseln går till. Så kan det gå till. Jag vet att det är svårt. Jag vet att jag får kämpa. Jag vet att jag inte kommer fatta, att jag kommer fatta beslut av fel anledningar. Jag vet att jag kommer trampa i klaveret. Jag vet att jag kommer klanta till ett, snubbla och slå mig, känna mig utanför och nedvärderad. Men jag gör det ändå. Jag gör det ändå. Jag gör det ändå. Det är spännande. Och sen så någonstans måste vi också förstå. Måste inte ett ord som jag behöver ha, använda egentligen. Men någonstans kanske vi kan förstå att det inte är på allvar. Det är som en lek. Det är som att spela in en film. Vi tar en roll och så kör vi den. Och sen får vi ändra lite på rollen på vägen. Det kan finnas en röd tråd i en människa hela livet. Men vi kan ändra rollen. För att det gör vi ju faktiskt. Vi har inte samma roll. Du har inte samma fokus. Du har inte samma sida av dig själv som du presenterar. Du sitter inte framför tvn avslappnad hemma och tar en öl. Och i samma persons presentation som när du sitter på en anställningsintervju till exempel. Då har du ett annat fokus. Va? Du kan inte sitta i bilen och köra i 120 på motorvägen med samma skärpa som du har när du lyssnar på musik hemma. Liksom. Bara slappnar av och lyssnar. Utan även om du har musik på i bilen så måste du ändå ha någon annan skärpa liksom, på vad händer runt omkring dig. Så att vi tar fram så många delar av oss själva under livet. Så livet är som ett skådespel. Olika roller. Ja. Den här gubben som jag spelar nu, den är lite tafatt och lite sävlig och lite... Det, vet, det är ju stockholmare här som har gjort det, och så påstår de ju att jag ska... Då sa de vid ett tillfälle så här: Thomas, kan du inte vara lite mer Mjölby? Kan du inte vara lite mer Mjölby? Sa de då. Och då tänkte jag, stockholmsjävlar, ni tror va? Ni tror att ni har någonting. Ja. Jag kan vara lite mer Mjölby då. Och jag fattar ju vad de tror att Mjölby är liksom. Lite sävlig, lite tafatt. Det är okej. Okay. Jag kan spela deras spel. Jag kan leka deras lek. Ibland får man göra det, vet du. Ja. Ibland får man försöka passa in. Men om jag inte har ett manus så känner jag inte att jag behöver passa in. Så att för mig, för övrigt, som privatperson behöver jag inte passa in någonstans. Så är det. Men livet är en lek. Mycket kärlek, mycket kärlek, mycket älskvärd lek. Livet är en lek, så lek på. Det är inte bara riktigt, det är bara på låtsas allting. All kärlek till dig.